Då är vi framme vid den mest omfattande delen av den här lektionen och kanske det som är knepigast också. Som man behöver träna på och jobba lite. Skadeståndsrätten är ett område där vi jättegärna får jobba mycket med övningsuppgifter för att förstå var gränsdragningar för olika saker går och så. Vi ska i alla fall titta på förutsättningar för skadestånd. Vad krävs för att någon ska bli skyldig att betala ett skadestånd? Och jag har delat in det här i tre steg som ni ser. Och vi börjar med första steget, ettan här ute. Ja, det måste ha uppstått en skada. Och det är kanske det lättaste steget att förstå, för att det är klart att skadestånd, ja, det har att göra med någon form av skada. Vi tittade på de skadekategorierna nyss här. Personskada, sakskada, ren förmögenhetsskada. Det måste ha uppstått någonting utav det här. Annars så kan det inte bli aktuellt med skadestånd. Och det kan vi utläsa bland annat av 2.1. Sen måste det finnas en ansvarsgrund. Och det här det kanske då börjar knepa till sig lite grann, jag vet inte. Men ja, skadan måste i alla fall som huvudregel ha orsakats antingen uppsåtligen, och det är det vi då på latin kallar dolus, eller av vårdslöshet, alltså culpa. Och det här framgår också av 2.1. Så huvudregeln är att jag genom mitt agerande, om jag ska bli skadeståndsskyldig, måste ha agerat antingen uppsåtligen eller av oaktsamhet. Så huvudregeln säger ju alltså att ren olyckshändelse blir man inte skadeståndsskyldig för, enligt huvudregeln. Sen finns det alltid undantag från det, det vet ni. Men huvudregeln är så att, kan ta ett exempel, om jag orsakar skada genom att jag kör av bil och jag kör på ett olämpligt sätt, jag tar onödiga risker, jag kör för fort, jag kör berusad, jag vad som helst sådär. Då kan det uppstå en skadeståndsskyldighet på det, den skada som jag orsakar någon. Till skillnad från om jag kör helt lagligt och jag är nykter såklart och pigg och utvilad och jag tar inga onödiga risker. Jag kör så försiktigt jag bara kan, men någonting inträffar som gör att jag orsakar en olycka. Jag kan inte kontrollera det här. Någon hoppar ut framför mig ur ett buskage. Jag kör inte för fort och försöker ta avstånd mot vägkant och sådär. Men det går ändå inte att undvika den här olyckan. I det läget så kan man då hävda en olyckshändelse, alltså det som kallas kasus. Och det är då normalt sett inte skadeståndsgrund. Alltså det finns ingen ansvarsgrund på det. Uppsåtligen är dolus, avsiktligt agerande, vårdslöst, oförsiktigt agerande skulle vi kunna omsätta det här vårdslösa som kulpan till. Ett oförsiktigt agerande på något sätt. Jag kan koppla det till också det här jag sa innan med principalansvaret. Arbetsgivares ansvar för arbetstagares kulpa. Det vill säga en arbetsgivare är enligt principalansvaret då ansvarig för sina arbetstagares vårdslösa agerande, inte uppsåtliga agerande. Om en anställd gör någonting uppsåtligt, då är det inte så att principalansvaret kickar in. En normal vårdslöshet, det vill säga man har varit lite oförsiktig, där kickar då det här principalansvaret in. Om man har varit grovt vårdslös, alltså man har agerat väldigt oförsiktigt, tagit oerhörda medvetna risker och så, ja, det är då, och det var kanske det där exemplet jag tog med lyftkranen där, skulle kunna vara ett sånt agerande där man medvetet tar en risk för att se vad som händer, och det händer det man kanske då trodde skulle hända egentligen. I det läget så har vi varit grovt vårdslösa och principalansvaret, alltså arbetsgivarens ansvar, inträder inte. Utan då är det arbetstagaren i det fallet som personligen får stå för det. Men som huvudregel fortfarande så är man ansvarig för sin egen skada. Och den skadan ska då ha uppstått antingen orsakats antingen uppsåtligen eller av vårdslöshet. Enligt huvudregeln.
Och det här då är en bedömningsfråga om huruvida man har agerat vårdslöst eller inte. Och det här får man bedöma utifrån en man får väga in ett antal variabler här i sin bedömning. Om var jag vårdslös när jag körde bilen på det där sättet till exempel. Hade jag verkligen, tog jag alla försiktighetsåtgärder jag kunde och så. Man får bedöma det här utifrån olika variabler och vi ska titta på dem här. Första här, riskens storlek. Alltså hur stor är risken för skada? När jag gör någonting, en medveten handling, och så reflekterar jag över att här finns det en risk. Det vill säga, till exempel, jag kör bil. Det finns en risk med att köra bil. Men jag tar alla försiktighetsåtgärder och gör risken så liten som möjligt. Ja, då kanske jag bedömer att risken för skada är mindre än liksom vad som är över gränsen. Så att det är okej att köra bil. Så vi kan konstatera det. Liksom, att det är inte alltid så att risken man tar är för stor. Men det är klart, kör man berusad, kör man för fort, ja, då börjar vi komma på den här gränsen att jag har tagit ett medvetet risktagande. Risken har ökat. Och sen får man också titta på den eventuella skadans storlek. Alltså hur stor skada kan uppstå? Vad är det som kan hända? Är det någon som kan bryta benet eller är det någon som kan dö? Ja, det är kanske en stor, viktig skillnad egentligen där. Det får man också ta med i bedömningen här. Så hur stor är risken för skada och vad är det för typ av skada som kan uppstå? Och sen så får man ta ställning till handlingsalternativ. Alltså vilka handlingsalternativ hade man? Kunde man gjort på ett annat sätt? Kunde jag se till att köra mer försiktigt? Kunde jag se till att men man kan ta massvis exempel, kommer inte få så många just nu bara för det. Men det handlar alltså om att aktivt försöka tänka på alternativa sätt att agera. Och har man haft många olika alternativ att välja på, så bör man ju välja det med minst risk. Lägst risk och där dessutom risken, skadan som kan uppstå, är minst. Då har man valt rätt handlingsalternativ. Sen så får man väga in insikten också. Vilken insikt hade skadevållande? Alltså, eller borde man ha haft? Borde jag ha insett att risken var stor, att skadan kunde bli väldigt stor? Och hade jag andra handlingsalternativ men jag valde, och jag visste om dem men jag valde bort dem? Ja, då gör man så här. Nu har jag ritat lite här. Jag har inte ritat vågen, den har jag snott. Men jag har ritat de här vackra strecken här. För att man skulle nämligen kunna klumpa ihop de här lite grann och säga att de här översta två här kan vara i den ena vågskålen och de understa två i den andra vågskålen. Och så får man titta på vartåt lutar det här. Liksom. Är det så att det är en stor risk och dessutom så är det en risk att för den skada som kan uppstå är en allvarlig skada. Då blir det väldigt tungt här borta. Hade man handlingsalternativ och så, och man dessutom insåg både handlingsalternativen och risken, och då skulle vi kunna säga att den här skålen inte väger så mycket. Alltså det var ett negativt beteende för oss här. Är det så att vi inte hade några handlingsalternativ? Och vi kanske inte insåg i alla fall. Vi insåg inte risken, för risken var väldigt oförutsägbar, skulle det kunna vara till exempel. Ja, då väger det kanske ner lite här, så att man väger upp de här två så att man får någon slags jämvikt här. Och då får man väl säga att det kanske till och med så att de här väger ner. Riskens storlek och den eventuella skadan var inte så stor. Och man hade kanske inga handlingsalternativ. Och man insåg kanske inte risken för att den var så dold på något sätt. Då väger det här kanske tyngre. Jag vet inte om det var en bra liknelse med den här vågskålen här. Men hoppas att ni förstår lite hur jag tänker i alla fall. Att man måste bedöma huruvida man har varit vårdslös. Uppsåtligt, ja det kan man ju... Ja, men det, antingen är man uppsåtlig eller inte. Men huruvida man har varit vårdslös eller inte, det är kanske svårare att göra den bedömningen.
det här kan man prata hur mycket som helst om, och det här kan man behöva träna på, och det här är ju sånt som jag också tycker är jättesvårt. Utan det är lätt för mig att sitta här liksom och säga att i teorin skulle man kunna tänka så här. Sen så måste man jobba med det för att det liksom ska sätta sig och för att man ska förstå gränsdragningarna här och så. Då är vi, lämnar vi den där lite, och så är vi tillbaks här till att skadan måste som huvudregel då orsakats uppsåtligen eller av vårdslöshet. Det sa jag ju. Och det finns ett undantag, och det är vid strikt ansvar. Jag sa att som av kasus, som det heter då, olyckshändelse, inte normalt sett genererar skadeståndsskyldighet. Det finns ett undantag, och det är vid strikt ansvar. Alltså om någon har ett strikt ansvar för någon form av säkerhet av något slag, så spelar det ingen roll att man har vidtagit alla försiktighetsåtgärder. Och man har gjort allt som står i ens makt. Man har inte gjort någonting uppsåtligt. Och man har banne med sett till att det kanske inte fanns handlingsalternativ. Eller rättare sagt så här. Man har tagit med allt det här beaktning och kommit fram till att det här agerandet är det rätta agerandet att göra. Och likväl så uppstår det en skada. Har man strikt ansvar, då spelar det ingen roll. Då får man ändå stå för det. Då blir man ändå skadeståndsskyldig. Även om man har tagit alla försiktighetsåtgärder man kan. Till exempel hundägare har strikt ansvar för sin hund. Det spelar ingen roll att man har skickat hunden på träningsläger och lärt den att inte bita folk. Om den biter någon, då är man strikt ansvarig för det. Det spelar ingen roll att man som sagt inte gör någonting uppsåtligen eller av vårdslöshet i det läget. Samma sak. Företag som hanterar miljöfarliga ämnen och sådär har ofta strikt ansvar enligt miljöbalkens bestämmelser för sitt agerande. Och kan alltså bli skadeståndsskyldiga för en ren olyckshändelse. Man har tagit alla försiktighetsåtgärder, men det uppstår ändå en läcka kanske på något miljöfarligt ämne. Ja, då kan man bli skadeståndsskyldig för det. Som man alltså inte hade enligt huvudregeln då, för då måste det vara uppsåtligen eller vårdslöshet. Så strikt ansvar är ett undantag från det. Dessutom så måste det vara en aktiv handling. Man blir normalt sett inte skadeståndsskyldig genom passivitet. Det finns undantag till exempel för brandmän. De kan bli skadeståndsskyldiga om de tjänsten inte ingriper för att rädda liv till exempel. Men huvudregeln, det måste vara en aktiv handling som genererar eller som gör att man blir skadeståndsskyldig. Det är ansvarsgrunden. Det måste uppstå en skada, och sen så ansvarsgrunden då måste vara antingen uppsåtligen eller vårdslöshet som huvudregel. Man gör den här bedömningen av huruvida man är vårdslös på något i den här stilen. Och så finns det undantag från det här, uppsåt eller vårdslöshet, och det är då när man via strikt ansvar kan bli skadeståndsskyldig för olyckshändelse, kasus. Till exempel hundägare, och så måste det vara en aktiv handling. Det var ansvarsgrund. Vi fortsätter med ansvarsgräns. Och nu blir det kanske ännu mer komplicerat, jag vet inte. Eller så bara faller allting på plats, vi får se. Här kommer ett lite centrala begrepp, ett väldigt centralt begrepp faktiskt kommer snart. Den här adekvat kausalitet. Det måste vara adekvat kausalitet, säger man. Och vad menar man då? Jo, det måste gå att fastslå tillräckligt starkt samband mellan handlingen och skadan. Det vill säga, vi sa nyss att det måste vara en aktiv handling som huvudregel. Dessutom så måste den aktiva handlingen ha gjort skadan. Och det måste vara fullt klarlagt att det är så. Det måste finnas adekvat kausalitet. Det måste finnas tillräckligt starkt samband mellan mitt agerande och den skada som uppstår. Om det finns ett direkt samband mellan mitt agerande och skadan som uppstår, då föreligger det adekvat kausalitet. Till exempel om person A slår person B i huvudet med en hammare, så känns det ju ganska naturligt att person B får en skallskada. Och det är då adekvat kausalitet. Jag slår, pang, det blir en skada.
inte så stora konstigheter. Jag ska försöka ta något exempel på där det kanske inte föreligger adekvat kausalitet. Vi tar en hammare igen. Person A spikar på en hammare på en bräda, precis så som man brukar göra med en hammare och spik. Alltså, man brukar inte slå folk i huvudet. Gör jag det så är det klart att det blir en skallskada och det är adekvat kausalitet. Nu sitter jag och bankar på en träbit och en spik så här. När jag gör det så skakar det lite i bordet. Och de här skakningarna sätter igång någon slags vibration i väggen. Och sen så går upp i taket och så är det en lampa som sitter lite löst. Den har suttit där länge och börjat skruvas ut. Och den här lampan, den lossnar och trillar ner i huvudet på någon. Sambandet mellan mitt agerande när jag spikar, så som jag agerar så som man ska göra med en hammare och spik och en träbit. Men det får samma konsekvens som om jag hade slagit hammaren i huvudet på någon, det vill säga en skallskada. Men i det här andra fallet så föreligger det förmodligen inte adekvat kausalitet. Det föreligger förmodligen inte ett tillräckligt starkt samband mellan mitt agerande och den skada som inträffar. Mm. Kanske var ett bra exempel. Vi får se. Tredje manskador kan uppstå också. Och normalt sett så är man alltså inte ansvarig för skador som uppstår på tredje man. Det vill säga när någon indirekt skadas genom att någon annan skadas. Ska jag ta för exempel? Ja, men jag har nog ett exempel här förresten. Ja. Det måste gå att förutse skadan. Till exempel, vi tar det här exemplet. Om till exempel en kock skadas. Alltså han som jag slår i huvudet med hammaren. Adekvat kausalitet, jag slår han i huvudet. Det föreligger ett orsakssamband. Ett tillräckligt starkt orsakssamband mellan mitt agerande och skallskadan. Absolut. Han råkar vara kock. Och han kan inte gå till jobbet för att han har ju ont i huvudet. Restaurangen förlorar pengar. Jag blir i normalfallet inte skadeståndsskyldig gentemot restaurangägaren som förlorar pengar. För det hade varit en tredje mans skada och det blir man normalt sett inte skadeståndsskyldig för. Fortsätt här på ansvarsgränsen. Alltså, ni märker att jag är lite tveksam ibland i mina exempel här och så. Och det är för att det här är svåra grejer och det är jättesvårt med var man drar de här gränserna. Till exempel det här med, jag sa han som spikar och sen så ramlade en lampa. Och sådär. Det skulle ju absolut kunna bli prövning. Och, liksom, och då får man ju se, det finns fall där ganska konstiga situationer har lett till att man faktiskt har kommit fram till att det har funnits adekvat kausalitet. Alltså, man kanske tar med i beaktning att vet jag om att den där lampan sitter löst och jag ser här när jag håller på och spikar att, ja men titta, den där gungar ju jättemycket där uppe. Ja, det kanske kan spela in då. Jämfört med om jag inte alls har någon aning om att lampan sitter löst då. Jag märker inte alls att min vibration som jag blir här, den fortplantar sig när jag spikar på brädan. Så. Ja, jag vet inte. Det är lite svårt det här, men det får man jobba med i övningsuppgifter. Så lär man sig de här bitarna. Jag hoppas ändå att ni känner att ni liksom får med lite av grunderna kring de här begreppen. Adekvat kausalitet och tredjemansskador. Och sen så ansvarsfrihetsgrunder. Om ni har tittat på min lektion om straffrätt så pratar jag lite om ansvarsfrihetsgrunder. Och det är samma ansvarsfrihetsgrunder inom skadeståndsrätten som inom straffrätten kan man säga. Det vill säga, nu är inte skadestånd ett straff. Så att vi får inte blanda ihop det. Om jag orsakar någon en skada genom att jag agerar i nödvärn till exempel. Jag
känner mig hotad för mitt liv, så att jag börjar slå på den som angriper mig så här, och det blir en misshandel av det för att den personen skadas. Då kommer jag ju inte straffas för det i straffrätten då, för då kan jag ju hävda så kallat nödvärn. Och samma sak är då, den personen kommer inte kunna kräva skadestånd av mig heller, eftersom jag har agerat i nödvärn. Annars, och det är, ja precis, vi kan kanske stanna i det, men jag vill säga någonting mer om det här förresten, med kopplingen till, eller inte kopplingen, alltså att skadestånd verkligen inte är ett straff. För det är nämligen två helt olika processer, det här borde jag kanske sagt inledningsvis, men vi tar det nu i alla fall. Alltså, om vi tänker oss en situation med en personskada, misshandel. Vi tar mitt dumma exempel igen med att jag slår någon i huvudet med en hammare. I det fallet så då begår jag ett brott också. Det är misshandel. Kanske. Eller grov misshandel kanske till och med. Eller mordförsök eller mord. Eller vad. Det beror ju på vad som händer här. Men, och vad som har föranlett själva agerandet. Men det är ett brott i alla fall på något sätt. Jag kan alltså straffas för det här. Få en straffrättslig påföljd i form av kanske fängelse. Men det här är en process, det är i det så kallade brottsmålet. Skadeståndstalan, alltså som den här personen då väcker mot mig, det är en civilrättslig prövning. Där man alltså inte prövar själva misshandeln i sig och straff påföljd på själva misshandeln, utan bara huruvida mitt agerande har orsakat den här personen en skada som den är berättigad skadestånd för. Och det kan faktiskt vara så att man frias i ett brottmål. Man har inte begått misshandel till exempel. Men det har ändå konstaterats i den här civilrättsliga prövningen att jag har gjort någonting som uppfyller kraven för skadeståndskrav. Det vill säga jag blir skadeståndsskyldig men jag blir inte dömd för brott. Så det är två helt olika processer där. Och det markerar då att skadestånd inte är ett straff. Straffen eller påföljderna som vi kanske hellre borde säga är ju fängelse eller de olika alternativen till fängelse. Och så är det böter. Och det är den straffrättsliga delen utav det, alltså brottsmålet. Sen har vi en civilrättslig del där vi då har skadeståndsrätten. Så är det med det. Ska vi se om vi ska säga något mer? Nej, vi ska prata lite om syfte och så, och skadeståndets storlek alldeles snart. Jag hoppas att det här blev lite klart i alla fall. Bra.